Du pratade ju om din sexdebut som 13-åring och att du då redan liksom som 13-åring valde att vara väldigt öppen om att du tyckte om att ha sex, och du hade liksom ett aktivt sexliv och så vidare, och du ville inte dölja det. Och utan att bli förvånad så blev det ju väldigt kaffa reaktioner kring det här. Du berättar i programmet att du fick ordet hora skrivet på ditt skåp. Ja. Att killar kunde komma fram och tro att de får liksom ta på det hur de vill. Yes. Och att du även blev hotad av en liksom dåvarande nära vän som tyckte att du så här smutsade ner i ett gängrykte. Ja. Jag blev så chockad när jag hörde det. Men ändå tänker jag tillbaka och bara... Fast jag är inte så chockad. Nej, men det där är ju vardag för typ alla unga tjejer som har sex. Och i mitt fall var det... Alltså så här, att få ett horykte är hur lätt som helst när det går i... Det här var ju högstadiet, jag gick i sjuan då. Det här pågick upp i åttan, nian. Och i det här fallet, i mitt fall, så var det att jag var ihop med en kille som jag sen, vi gjorde slut. Och då började han berätta för alla om vad vi hade gjort sexuellt. Och det ledde till att jag blev hatad av folk. Mm. Men hur, det är vilket är helt sjukt, ja, för det, att, det är väl helt naturligt att knulla med sin pojkvän eller med andra människor också. Ja. Men, ja, så att men i mitt fall var inte ens annan. Hur hanterade du det? För när du och jag pratade lite med varandra i efterhand så har du sagt att du typ hade någon feministisk agenda utan att du själv visste om det. Alltså jag har tänkt på det i efterhand att det kanske var så. För att jag var väldigt... högljudd om allt. Alltså till och med när jag fick min första mens. Jag har alltid varit så här: jag har fått mens! Och så skrek jag. Jag var 9 då. Jag. Ja, men så här, och bara kastade upp så här bindor på bordet. Och det var samma när jag började ha sex. Och då kunde jag så här, tappa en kondom med flit och bara, det här är en kondom. Och typ, jag äter p-piller. Och det, jag tror att det var, för det var som att jag förstod ju att det provocerade. Mm. Mm. Och det var nog därför jag gjorde det. Mm. Och, så här, och det var också som att då tog jag kontroll över min egen sexualitet och min kropp och allt vad det är, istället för att låta andra tissla om den, vilket de ändå gjorde. Det är ju ett feministiskt statement att stå för sin sexualitet, vara stolt över den. Precis. Ta för sig, ha sex som man vill utan att bry sig om vad andra säger. Och det är oerhört provocerande idag fortfarande för unga tjejer, för äldre kvinnor, för i princip alla kvinnor faktiskt. Man blir ju aldrig rätt. Antingen är man sipp och frigid som det heter, för då vill man inte ligga, eller så ligger man för mycket, då är man en hora. Alltså man kan aldrig tillfredsställa omgivningen.